Hej allihopa och välkomna till Gör det med RV. Hoppas allting är jättebra med er. Idag, i dagens video ska jag visa hur man lägger solfilm på en bakruta. Jag tror jag har gjort 2 stycken videos här på kanalen nu som handlar om solfilm. Men jag har fått jättemycket skrivningar och tips. Kan du göra en specifik video hur man lägger bakruta? Det vet ni också om ni som håller på med bilar. Bakrutan är svårast att lägga just för att den är välvd, kallas det för. Det betyder att den inte är rak utan den är böjd. Därför kommer det behövas ganska mycket rätt teknik. Och en värmepistol, en kniv, en skrapa och lite diskmedelvatten. Och idag kommer jag även använda mig av Biltemas solfilm. Den är absolut inte den enklaste att använda, men vi ska testa med den ändå. Så att jag tänker vi hoppar på direkt och visar hur man gör. Först och främst ska vi börja med att lägga solfilmen på utsidan. Vi börjar med att lägga på lite medel så här på utsidan. Så tar jag en trasa och bara dra bort det så här. Det behöver inte vara något speciellt noga här. Och sen tar vi en lilla skrapan som följer med och lite diskmedelvatten igen. Ganska mycket vatten. Så tar vi skrapan så här och drar på rutan. Ifall det finns massa skräp så drar vi ner och tar bort all skräp med skrapan. Kommer vi även göra på insidan sen också. Sådär, nu har vi tagit och skrapat. Tar jag den här trasan igen bara och torkar bort det överflödiga vattnet och småstenarna, för det är alltid massa små grejer på rutorna. Det kan vara asfalt, det kan vara stenar och annat skrot bara som inte ska vara där. Vi måste ha en hyfsad ren yta. Mer än så här jobbar vi inte lägga ner på utsidan. Och nu är det dags att lägga på filmen. Nu ska vi lägga på något tvärtom hållet blir det. Så att jag ska ju sitta inifrån hitåt. Kommer vi lägga ut den på en så fast på utsidan. Så att i det här fallet så lägger vi med plast. Jag har bitit här nu och kollat och skyddsfilmen, alltså den genomskinliga, den sitter åt det här hållet. Så att vi ska rulla ut filmen så här. Så där ja. Då kan vi lägga undan lite medel här. Då kommer den också fastna här på rutan. Nu ser ni här, vi har alldeles mycket film att leka med, så att vi kommer göra så här nu. Jag skär bort den längst ut i hörnen bara för att det går inte att hålla på med den när den är så här stor. Bortar vi till den där nere. Så kan vi öppna härifrån också. Då tar vi bort hela skiten. Det här måste vi liksom ha riktigt bra med glid om vi ska kunna montera dit den här. Man får inte göra väck på filmen nu så att det blir ett streck liksom, för då är den förbrukad. Eller då blir den väldigt ful när man sätter hit den, för det väcket kommer vi aldrig få bort. Den här har jag bara diskmedel och vatten. Nu ser ni. Nu är filmen väldigt enkel att flytta. Just eftersom att jag använder diskmedel igen. Och vatten, så det glider bra. Ja, nu ska vi börja forma på utsidan. Vi lägger på vatten på utsidan. Eller vatten och diskmedel. Vi ska börja med att göra en sån här H som vi ska forma filmen till, och det betyder helt enkelt att vi ska skjuta ut filmen så att den blir helt och hållet slät ut i kanterna, alltså här ute och där ute. Vi flyttar alltså bort alla fingrar som kommer upp här. Det här flyttar vi så den kommer hit ner istället. Det är bara att dra filmen ungefär så här. Det kommer komma upp små grejer, men det gör ingenting. Där är bra. Och vi fortsätter med nästa sida. Var lite försiktig här, för dra med fingrarna så vi inte drar ett väck i den här. Det här är en riktigt jobbig bakruta att göra kan jag säga. Det kommer inte bli så enkelt. Jättebra. Och nu ska vi göra ett streck i mitten. Då ska vi ta fingrarna så här. Alltså mina fingrar. Och det här kallar jag också fingrar. Men jag tar så här och flyttar dem liksom uppåt och neråt. Och jag försöker ju bana en väg här. För att sen kunna dra med skrapan. För drar jag med skrapan på här nu direkt, då blir det väck. Och då är det bara att kasta bort filmen och göra om det igen. Slätar vi till här. I mitten. Det här är egentligen bara för att fixera den. Så att filmen nu ska börja sitta fast. Och det är inte jättenoga att man använder medel på utsidan. För det sitter en plastfolie utanpå som fungerar som repskydd. Och det här är Biltemas film så att... Även på insidan, hur mycket du än kommer att använda medel så kommer det bli repor. Vi kommer inte kunna undvika det. Nu ska vi se, då jag kopplar in värmepistolen här i en... Bara en motvärmestolpe. Yes!
nu ska vi bara jobba ut fingrarna som vi kallar för, alla bubblor. Och det är riktigt mycket bubblor som ni ser. Det betyder att det här är en väldigt böjd bakruta, kommer bli ganska svårt. Vi ska värma värmestolen, köra på högsta värme och så kommer jag arbeta ut dem så här genom att skilja på dem. Jag kommer dra fingrarna igenom så här och göra en stor till två mindre och så kommer jag göra dem till en extra, ja ni förstår. Han börjar här. Man värmer väldigt försiktigt, annars är det risk att precis när det blir som en orm, då måste vi ge oss. Håll bort värmepistolen när vi inte använder den så att den inte står bråser mot filmen. Och det man gör nu med värmepistolen det är att man krymper filmen. Den drar ihop sig av värme. Nu ser ni här, nu har jag nästan värmt bort allting här. Jag kommer tillbaka och flytta ner de här bubblorna. Och dra inte för hårt med skrapan, för det bara säger tjong så är det väck. Jag kommer garanterat inte klara mig utan väck den här gången heller, just för att det är Biltemas film. Den är svår att arbeta med, men jag ska försöka göra riktigt bra den här gången. Ja, här har ni Mr. Panikus Rove Murus. Det är panik alltid. Jag kör alltid allting. Helt oplanerat. Och nu kommer det regn från skyn. Nu kommer det kanske stoppa oss. Kameran ska inte vara ute blöta. Men vi får sätta oss i bilen och värma oss. Och vi fortsätter direkt ned när regnet har slutat. Det kan ju bli tre i natt. Men så får det bli. Ja, kingling, vi ser start. Det här går inte sönder i alla fall av vatten. Ja, nu har jag fått switcha om lite. Det blev regnkostym på mig. Men nu börjar det ta sig i alla fall. Den här brutan var riktigt svår. Jag tänkte nu måste se lite nu innan vi blir klar hur jag gör. Här är det i alla fall. Använd inte skrapa. I alla fall inte på Biltemas film. Ni kommer ju att väck så här fort. Utan kör bara så här med fingrarna. Och det är nästan så vi ska kunna prova att montera den här nu. Men jag kommer att värma och försöka få bort i princip alla väck som går. De här i mitten, de struntar vi i. De är så pass små. Jag försöker bara att jobba bort de allra största längst ut i hörnerna. Man behöver inte värma filmen så att den är helt slät. Utan det kommer gå ändå. Men man gör såklart, som jag säger, återigen det absolut bästa. Här ute har jag råkat värmt den så den har bränt. Därför ska vi skära av lite av toppen här. För jag sparar lite marginal. Just för att vi ska kunna skära ut. Här ser det också ut som att han lyft lite. Jag ska skära av. Men ja, jag tar över delen, sen ska vi montera dit den. Hörrni, jag tror vi ger oss. Nu tar vi och gör ren på insidan rutan, skrapa av där, sen ska vi ta och montera den här. Och passa på nu och kolla ungefär hur mycket jag har varmt, så ser ni hur mycket man behöver göra. Jag kan ta en rund gång här, får ni se. Innan vi monterar nu på insidan tar vi diskmedel och vatten, alltså samma medel. Sprayar på. Och sen tar vi en trasa här och putsar igen insidan. Det här är inte
hela steget, utan det här är det vi börjar med. Så tar vi och lägger på igen. Och så tar vi lilla plastskrapan. Så drar vi med den på insidan rutan för att få bort eventuella oenheter. Så kommer det följa av. Här kan man absolut använda rakblad, men det ska man vara lite försiktig med just på de här värmeslingorna, just på bakrutans insida. Annars går det absolut perfekt med rakblad. Och det är någonting som jag skulle kunna rekommendera. Det är sånt här som är så jävla roligt. När jag står här under tak i regnet utanför min lägenhet. Grannarna bara kollar på mig och tänker, vad fan är det fel på mig? Ja, jag gör videos här till er. Så roligt är det. Nu ska vi ta och gå ut och kika ifall vi måste skära till något extra. Och sen efter det, då ska vi montera. Det regnar utav bara helvete. Vi borde ha gett upp för länge sen. Men vi ska göra en video, så det är bara att fortsätta. Så att nu ska vi överföra den här filmen lite snabbt. Från utsidan till insidan. Bort med plasten. I ett sportan 17 med sprängmedel. Hoppas jag att det inte är en massa damm i luften här. In här. Spräga på medel på insidan. Då har vi redan gjort ren här. Gå ut. Bort den lite försiktigt. Så vi. Och nu ska vi hänga dit den. Sådär då. Det jag gör är att jag tar fingrarna först och försöker jag ens få bort de här. Det vart ju ena jäkla bubblor, vet du. Vi måste försöka dra bort dem med fingrarna först. Sen kan vi börja släta till den med skrapan. Så här då. Nu är det dags att plocka fram värmepistolen igen och börja skrapa och värma. Ja hörni, herr och fru följare, det här blir riktigt bra. Jag har snart värmt på halva rutan. Kolla här, så ser ni att vi har skapligt med bubblor att jobba med, men den har fastnat riktigt bra här, så att kommer bli fint. De här kommer vi såklart dra uppåt. Men de här i mitten drar vi utåt mot mitten också. Här får man vara lite försiktig igen så man inte böjer någonting. Det är så otroligt lätt här att förstöra någonting. Det här kommer bli så jäkla bra. Nu återstår det bara en grej, och det är att jag ska köra efter med värmepistolen. Det är att jag värmer 3-4 sekunder, skrapa, värmer 3-4 sekunder och se om det kommer upp en ny bubbla. Jag värmer helt enkelt tills det inte kommer någon ny, och så flyttar jag mig efter den tiden. Och då blir det så att jag värmer, både för att se om det kommer någon ny bubbla, så värmer jag även för att få bort allt fukt. Så att då aktiverar man klistret, kan man säga. Och sen är det klart. Och nu har jag som sagt kunnat lagt dit den här filmen utan att demontera någon plast alls. Det är för att vi har så otroligt lite film som sticker in bakom panelen, och därför gick de panelerna kvar. Hörrni, nu har vi härdat igenom regnet och det är dags att beskåda skönheten. Nu tror jag att vi är klar. Vi tar så här, sprayar på lite medel. Torka bort det värsta. Ska man inte göra nu egentligen, utan det här ska vi bara låta vara. I ungefär 2 dagar nu, så helst ska han stå i solen eller i värme så det sätter sig. Och nu kommer det se bedrövligt ut, det kommer vara flammigt, det kommer stå upp grejer och det kommer vara grejer. Det kommer inte se bra ut första dagarna, men det är helt normalt. Efter 2 dagar kommer man kunna trycka ut bubblorna och all flammighet kommer försvinna. Som ni ser utanför nu, det här blir bra, men man ser lite små grejer som står upp och det kommer försvinna. Ja, så här ser det ut. Jag låter det ta ett varv nu, får ni kika. Det ser till och med skitbra ut runt de här prickarna. Hoppas att ni gillar den här videon. Tryck då gärna på tummen upp. Och glöm inte heller att trycka på prenumerera-knappen så ni följer med i framtida klipp. Hoppas att ni gillar att jag gör en sån där specialklipp bara om exempelvis bakrutan. Ha det sjukt bra där ute nu. Vi hörs snart. Hej då!